borta ser vi en mystisk person som står och lurar vid DTM-bilen. Hej, jag heter Mattias Ekström. Det är jätteroligt att köra med bilar. Jag tycker inte om Janne Flash, för han körde på mig när jag körde STCC en gång. Men då flyttade jag till DTM och då träffade jag Bernd Schneider, körde på mig också. Men Bernd Schneider är snäll, fast inte i DTM-bil. Vi sätter in det här som finns bilen. Absolut fränaste bilen någonsin har kört. Du förstår vad han menar, va? Ja, alldeles klar. Eller hur? Eller hur?